Min fotohistoria är ganska så här luddig. Det var inte så att jag bara pang puff började fotografera, utan det kom smygande ganska så här, om man säger så. Nej, men det första ögonblicket som jag kan komma ihåg att det var jag och foto var en gång när jag lånade mammas analoga systemkamera och gick ut i trädgården och fotograferade typ så här hjärtformad fjät med gay. Och jag tyckte att det var helt fantastiskt, för det blev så kort och vackert, skärpedjup och la la la. Ja, men det var där som jag verkligen kände att jag fotograferade. Sen vet jag att mamma lånade ut, jag vet inte om det var så att hon köpte engångskameror eller om det var så att hon hade någon gammal crappy kompaktkamera som hon gav mig, som jag fick fota med under somrarna när vi var hos farmor och farfar, jag och min syster. Sen dröjde det väl fram till gymnasiet någon gång där jag aktivt valde att gå en fotokurs. Jag gick samhäll, så vi hade ingen media överhuvudtaget, så jag valde till fotografisk bild A. Alltså, vi gick ju igenom allt det här, bländare, slutare, ISO, vi fotade och framkallade i mörkrum och gjorde olika uppgifter. Men jag måste säga att jag gick hela den här kursen utan att överhuvudtaget lära mig någonting om foto. Jag vet inte, hur kan man ens göra det? Och till på köpet så fick jag till och med MVG. Det kom liksom inte in i hjärnan på något sätt. Så ni som försöker att lära er slutartid och bländare och ISO för första gången, känner inte att ni måste lära er det direkt, för att jag vet av egen erfarenhet att det är ganska jobbigt i början och det liksom vill inte komma in. Men ge det tid så kommer det. Se bara på mig. Ja, så jag gick i alla fall den här kursen och då började det väl att det började pirra lite i kroppen när jag tänkte på foto. Och jag gick in i någon fas här när jag lånade andras kameror väldigt mycket, för jag hade ingen egen fortfarande. Sen träffade jag Erik och han hade en sån här Canon IXUS 4 megapixlars kompaktkamera som jag gick i loss på. Alltså, när jag var hälsade på honom i Jönköping så tog jag med mig den här kameran ut på fotopromenader och tog väldigt seriösa bilder till min blogg. Sen flyttade jag till Jönköping och började en utbildning som hette grafisk design. Och i den här så fanns det en kurs som hette kamera och bildteknik. Och jag hade verkligen bestämt mig för att nu minsann så ska jag lära mig det här med foto. Och det var ju lättare sagt än gjort. Jag kommer precis ihåg en av de här föreläsningarna som vi hade, där läraren stod och mässade på om sensorer. Jag fattade absolut ingenting. Det var CCD och det var CMO, så det gick in genom det örat och gick ut genom det andra. Det var pixlar och tjotafrejs och väldigt tekniskt i alla fall. Och vi gjorde ett prov också och jag kollade tillbaka på det så här i efterhand. Och det var en av frågorna: vilket objektiv som har störst frontlins? Och så var det baserat då var det olika objektiv med olika brännvidd, olika alltså bländare, och så skulle man kryssa i vilket som skulle ha störst frontlins. Och jag känner bara att alltså jag vet idag vilket objektiv det är som har det, för att jag är lite mer insatt och så, men jag fattar inte varför skulle vi lära oss det överhuvudtaget? Varför man har inte någon nytta av det överhuvudtaget? Jag har aldrig behövt tänka på det någonsin liksom. Så att ja, det var väldigt tekniskt. Det var väldigt mycket sånt här som man egentligen... Alltså jag trodde att man behövde veta allt det här, men i själva verket så... Alltså 50% kan man bara sålla ut. Men alltså det var ändå startskottet för hela allt det här som har kommit efter oss. Så jag har verkligen det att tacka. Och sen så var det väldigt underhållande också att kolla tillbaka på det gamla provet och se att vissa saker som jag hade svarat rätt på där kommer inte jag ihåg nu överhuvudtaget. Och vissa saker som jag hade svarat fel på där tycker jag är helt självklart nu. Så... Det är mycket som har hänt sedan 2008. Och ja, men det som hände var i alla fall att jag började den här utbildningen och då fick man låna så här Canon 350D, tror jag det var, på skolan. Och jag lånade med en kamera till när vi var till Idre och så fotade jag massa där och jag blev helt så här, åh, det var så himla kul liksom ha en kamera med sig, så himla lyxigt. Så när vi kom hem därifrån så bestämde jag mig för att nu ska jag minsann köpa mig en egen. Det är dags nu att ha en systemkamera. Så att jag bläddrade i annonsblad så här. Var det bara så här en kampanj på Canon EOS 400D. Så att jag, eftersom att vi hade Canon i skolan så tänkte jag att Canon, det känner jag igen. Det funkar bra. Så vi drog till MediaMarkt och köpte den där kameran. Och ja, sen var vi igång. Sen väntade jag i alla fall en massa jätteroliga år i att försöka utforska kameran och bli bättre inom foto. Och det är så mycket som har hänt på så många år. Och det är egentligen tack vare att... Alltså att jag var så himla nyfiken, jag har velat lära mig. Och det är inte riktigt så att jag tänkte att jag ska bli världens bästa fotograf. Utan det var mer att jag var intresserad och ja, men, liksom nyfiken. Det var inte så att jag strävade efter att bli bäst. Men jag strävade efter att lära mig
ett nytt steg hela tiden. Alltså att alltid ha någonting, något mål att jobba efter på något sätt. Så att på det sättet så känns det som att jag hade det ganska skönt som det var då, för det fanns inte bloggar på det sättet som liksom hetsade att man ska bli så himla bra. Och det var inte så att jag såg en massa andra i min omgivning som var så jävla bra på foto som gjorde att jag liksom mådde dåligt för att jag inte var det, utan det var bara jag och det var kameran och that's it. Så sen så märkte jag ju att när jag la upp bilder på min blogg och jag fick bra kommentarer och fick feedback och så vidare, så gjorde ju det att jag ville bli bättre hela tiden också. Så att, jag vet inte riktigt, jag har inte riktigt planerat vad jag ska säga i den här videon, utan jag ville väl mer att det skulle bli, alltså försöka berätta att det behöver inte gå så snabbt, utan liksom låta det ta tid och verkligen känna intresset och vara nyfiken och inte vara så himla hård mot sig själv och inte sträva mot det högsta och mest perfekta direkt, utan det jag brukade göra var i princip att jag brukade ha ett mål att nu kan jag ta bilder på vitsippor. Nu vill jag är inne på någon blogg och jag ser att det är en tjej som har tagit jättefina stilleben. Då kanske jag tänker att men jag vill bli bra på stilleben, så vad behöver jag göra? Okej, så jag analyserar kanske hennes bilder, försöker se vad är det som gör att de blir så himla bra. Kanske är det ljuset, kanske är det stylingen, kanske är det, alltså hon har något skärpedjup, hon kanske har något speciellt, alltså vad heter det? Komposition! Kanske har någon speciell komposition som gör att den här bilden blir så här wow, som tilltalar mig. Så att helt enkelt, det jag kan tipsa er om är att inte gå på för hårt, att inte pressa er själva för mycket, inte jämföra er för mycket med andra. Jag vet att det är extremt svårt i bloggvärlden redan som det är, men alltså känna i dig själv, alltså vad är det som gör det så himla underbart för dig att fota? Vad vill du lära dig? Och sen analysera andras bilder. Jag vet att det är jättesvårt att analysera i början när man inte riktigt vet vad man ska titta efter. Men alltså, efter tiden, när man väl har tittat på tusentals bilder, då kommer man in i det. Alltså jag analyserar fortfarande andras bilder för att se vad det är som jag fortfarande kan lära mig mer av. Så att det är väldigt intressant och det ger väldigt mycket. Så för all del, kolla på mina bilder. Försök titta, hur ligger ljuset i bilderna? Vad har jag använt för färger? Vad är det för komposition? Hur är motivet placerat i förhållande till bakgrunden? Massa sådana här saker. Och sen försöka applicera det till dina egna bilder. Och sen att låta det ta tid, för att det tar verkligen tid. För jag menar, sen jag köpte min systemkamera så har jag ägnat jag har lagt hela mitt liv åt att fota och lära mig mer. Det är i princip det enda jag håller på med. Det låter säkert bla bla bla, jag har hört det tusen gånger, men fota ofta och fota jäkligt mycket. Alltså ha med dig kameran överallt, försök i alla fall. Och ta miljoners miljard bilder och försök liksom, om du tar, vi säger att du är ute och fotar. Du tar på massa olika vinklar, du tar på massa olika motiv och sen så kan du ställa dem bredvid varandra när du kollar på dem på datorn och se vilken av de här bilderna blev bäst och varför. Var det för att jag riktade kameran lite mer uppåt den gången, eller var det för att jag tog lite från sidan, eller var det för att jag gick närmare, eller ja, ni fattar. Så analysera både andras och dina egna bilder skulle jag vilja säga. Och fota mycket ofta. Och ha tålamod. Och var nyfiken. Och var glad. Och känn bara lyckan inombords när du fotar. Förlåt om den här videon blev väldigt luddig och väldigt osammanhängande. Men som sagt, jag satte mig ner för att jag tänkte att jag skulle berätta lite om hur allt började. Och sen så bara strävade jag iväg och jag hade inte planerat någonting. Så, frågor på det? I alla fall, nu ska ni få sticka iväg och likea gärna den här videon, och så ses vi snart igen!